Varmt välkommen till veckans aktiesvep. Vid mikrofonerna, jag Nils Brobacke och min kollega Kristoffer Berggren. Vi är båda analytiker här på CMC Markets. Hos oss på CMC Markets så kan det handla fler än 20 aktiemarknader runt om i världen. Det är lika enkelt att blanka som att köpa, och när man handlar utländska aktier så växlar man endast vinst- eller förlustdelen, vilket påverkar transaktionskostnaderna markant. Man kan handla med eller utan hävstång, det vill säga det är valfria positionsstorlekar, allt via vår prisbelönta handelsplattform. Då drar vi igång med Autoliv och spännande nivåer. Vi ser att även om det har rört sig så har det ju faktiskt konsoliderat här sedan 2015 då. Nu kom det in lite positiva nyheter här och vi fick en ordentlig sticka upp för lite drygt 2 veckor sedan då. Jag sitter och kollar på 1000 här. Jag tycker att det är en intressant nivå enligt teknisk analys. Kan säljare komma in här och vi börjar bilda en topp. Då finns det bra med risk på nedsidan. Vi kommer se sen i dagsgrafen att vi har ett stort gap här. Skulle vi bryta? Absolut. Då får man tolka det som positivt enligt teknisk analys. Och då finns ett scenario där vi ska upp och testa 1100. Men för mig ligger risk-rewarden i dagsläget här på nedsidan om den här nivån kan hålla ihop för säljare då. Ja, exakt. Alltså du pratade om dagsgrafen. Om du går in i dagsgrafen då, så ska vi kika på det lilla gapet som är ganska stort. Det är ganska stort faktiskt. Så att det jag skulle vilja se, nu fick vi ett riktigt bra positivt momentum på den där, på nyheten, på delning och så vidare. Men att vi faktiskt tar oss förbi den linjen som vi kikade på i veckografen. Därför att säljer på nu, visst vi fick en vändning runt, vad är det där, 9,55 eller något sånt, kan det vara det 9,60, om den nivån kan hålla emot. Men det känns ändå som du säger att vi behöver trycka vidare och ta oss bort från det här gapet för att jag ska känna mig helt trygg på uppsidan så att säga. Kikar vi på Africa Oil, haft ett riktigt tråkigt 2017. Nu börjar det komma in lite positiva indikationer här. Vi ser att vi har fått någon typ av bottenformation här kring 11. Med det sagt, oljan har ju gått som tåget. Varit uppe på 59 här, crude Brent. Jag tycker inte riktigt att flertalet oljeaktier hängt med, framförallt Afrika här. Så att, kan det nu börja bilda den här botten och vi även etablerar oss ovanför den här trendlinjen, men då tycker jag det ser starkt ut. Då har vi potentiellt mycket uppsida. Men det är en lång nedåtgående trend här, så att det kan absolut vara lite fram och tillbaka. Är det några nivåer här i veckografen eller ska vi hoppa in i dagsgrafen och kika? Nej, vi skulle kunna ta en dagsgraf faktiskt på det. Ja, vi börjar i alla fall en tendens till någon form av botten. Vi gör ju högre, om än inte så kraftigt, men högre bottnar i alla fall. Så vi får väl se om vi kan handla upp den där i alla fall. Kanske förbi toppen där vid, eller topp och topp, men rörelsen upp mot 12 är det väl sånt där, eller 80 kanske, för att få någon liten bekräftelse på det. Men som du säger, den har ju inte alls hängt med oljepriset. Så frågan är, vad händer om vi nu får en rekyl i oljan? Kommer den att dunka vidare ner då? Sant. Svår. Värt att hålla koll på underliggande råvaror där. Kikar vi in på H&M här, vi ser att vi faktiskt har påbörjat vår fjärde positiva vecka här. Vi handlas över 200, ja precis vid 220, som är en intressant teknisk nivå och har varit det också historiskt sett. Det kan vi se här. Lite kladdigt här i veckografen, jag kommer att hoppa över i dagsgrafen. Ska vi se hur det ser ut. Jag tycker att den här trendlinjen ser trevlig ut. Vi håller ihop än så länge. Vi har förvisso ett gap på nedsidan, men som bekant kan det ta lång tid innan gaps fylls. På uppsidan blir såklart intressanta nivåer det horisontella motståndet kring 230 kronor lite drygt då. Bör agera motstånd i alla fall i det korta. Skulle vi bryta där, ja, men då kommer vi ta oss ända upp till 240. Och 240, det är ju en nivå som vi har kikat på en längre tid och har varit väldigt signifikant. När den nivån bröts i mars, då har vi egentligen inte handlats, 230 var det där, men om vi flyttar upp och tittar på 240 så ser vi att det är en botten som har agerat botten flertalet gånger då, juni, september, även i början av året här. Sen kom vi under och sen har det varit neråt gunga. Så att nu tittar vi om vi kan ta ut 230 i första hand på uppsidan, gör vi det 240. Skulle vi börja rasa ner här och komma under trendlinjen, vi är rejält överköpta i The Marker, det kan vi så fortsätta då, men då ska vi nog vara försiktiga, då tar säljare sikte på gapfillen.
Yes, då har vi Ratos i veckografen. Och han har varit jätterolig här under sommaren. Vi har kommit under 40 kronor som har varit min tekniska nivå för köpare då. Nu börjar vi nosa på den här igen. Kan vi komma ovanför den, bryta ner och gående trendlinje här, då börjar det se intressantare ut. Vänder vi ner här, ja då får vi nog vara försiktiga. Då finns det en sannolikhet att vi faktiskt bryter den här botten och tar oss. Då finns det ett scenario där vi ska ta oss ända ner till botten av den här kanalen. Och det skulle kunna vara någonstans kring 35 kronor då. Men jag tycker ändå att det ser intressant ut. Som sagt, om vi kan ta ut den här första nedåtgående trendlinjen och sen etablera oss över 40. Har du några nivåer som blir intressanta där? Ska vi stanna i veckografen? Vi kan stanna i den. Trendlinjen där negativa, som du precis den där, ja, blir ju intressant. Det sammanfaller väl med toppen runt 40-41 där. Mm. Kan vi ta ut de två så absolut, då har vi väl någon form av positivt momentum i det, men ja, de har en hel del att bevisa. De fick ett litet ryck, men det är svårt att hitta styrka i den här aktien. Sandvik, dagsgrafen. Vi ser nu att vi handlas under den här positiva trendlinjen som vi har försvarat. Egentligen, ja, det började handlas upp där i mitten av augusti och sen så har vi köpare försvarat den ganska väl. Men nu har vi handlats ner under, vi har petat på den så att säga från fel sida, från motståndssidan, och vi har inte riktigt kommit igenom. Visserligen tagit ut den här lite brantade negativa trendlinjen, men vi har fortfarande att ta ut den som vi finner på ovansidan här, den lite flackare. Så att innan vi gör det så vågar jag inte vara riktigt positivt inställd till den här, för att om vi nu faller ner under här så är det ett riktigt svaghetstecken. Nästa nivå i sådana fall som jag kommer att hålla koll på att vi faktiskt försvarar, det är runt en 133. Men i första hand att det här området håller emot. Tilltagen styrka, jättebra, men då vill jag få upp den över faktiskt den här negativa trendlinjen för att få det bekräftat så att säga. Men jag håller med, jag tycker att det kan nog absolut ske lite spikar och konsolidera ända upp mot 139-140 som de målat ut där. Men jag tycker grafen liknar ganska mycket Autoliv, och försvaras den positiva uppåtgående trendlinjen, alltså det brytet av säljare, då finns det fin risk-reward på nedsidan. Saab i dagsgrafen har tränat på ganska fint sen slutet av augusti. Kom upp, konsoliderade lite och sen tog vi ut de här topparna. Fick då ytterligare en fin rörelse, passerade den här negativa trendlinjen här. Intressant på uppsidan nu, runt 413, det är motståndet om vi kan trycka förbi det. Får vi en rekyl här nu, så det jag kommer hålla koll på primärt, det är det här området. Det är lite sträck här och det är lite sträck där. Men det är ett intressant stödområde runt en 385 ungefär. Viktigt att köpare försvarar den nivån. Kommer vi ner där, inte lika starkt, då är den här längre trendlinjen längre ner då i sig som jag kommer hålla lite utkik på. Vi ser också att det har kommit upp på ganska höga nivåer i RSI. Vi fortsätter att trenda upp här, men kan eventuellt få ett momentum brytar. Sobi, kikar vi snabbt först i veckografen. Vi ser att vi nu jobbar återigen på den här negativa trendlinjen som vi föll igenom. Och nu är vi uppe och peta på den igen. Så vi ska gå upp i dagsgrafen här. Vi ser att vi har varit uppe där och som sagt petat ett antal gånger, sålt av, kommit upp och så nu är vi där igen och petar. Alltså för att jag ska bli intresserad från köpsidan sett så behöver vi ta ut faktiskt det här området runt en 123. Vi har långa medelvärde, 200 dagars medelvärde som också finns där. Nu har vi återigen tappat den här positiva trendlinjen, eller återigen, vi har gjort ett försök att hitta positivt momentum, men nu har vi tappat den trendlinjen också. Så nu får vi se hur agerar säljaren när vi kommer upp och återtestar från fel sida. Vi har två linjer att testa från fel sida och ett långt medelvärde från fel sida. Så att muy importante nivå. Trelleborg, dagsgraf. Börjar vi närma oss, eller jag har faktiskt upp och testat motståndet vid 205. Intressant nivå. Nu får vi se om köpare kan trycka igenom där. Hittar vi inte den styrkan så har vi ganska nära faktiskt där vi är just nu. Så har vi den här uppåtgående trendlinjen som jag kommer hålla lite koll på att den faktiskt håller för ett återtest. Då faller vi igenom där. Det finns ju några stöd på vägen, men den viktiga nivån för mig då är ju här nere runt en 195, att den faktiskt då håller för ett återtest. Faller vi där, ja, då är det en helt annan historia, men det är en bit ner. Så att i första hand vill jag se om köpare kan trycka igenom här. Kanske blir ett litet test bara så att du kommer ner mot trendlinjen, men igenom förhoppningsvis. Tobi, dagsgraf.
Spännande rörelse. Upp i den här negativa trendlinjen. Gjorde ett försök. Vi stängde faktiskt ovanför efter den här kraftiga rörelsen. Men sen så håller vi nu på. Det är lite tveksamma rörelser. Fram och tillbaka här mellan köpare och säljare. Vi ser att vi varit ner och peta på stödnivån som är tidigare då toppen här. Den försvarades. I alla fall vid första testen ligger runt 47,50. Så det är den jag kommer hålla koll på om vi kommer ner och peta på den igen. Fallerar den, ja då har vi ganska stor nedsida som det ser ut. Det är frågan om det här är en liten short squeeze eller om det faktiskt är ett trendskifte på gång. Jag vet att vi pratat om den här, framförallt du har pratat om den här 40-nivån som signifikant. Och vi ser hur det tog av när vi bröt den då. Vi fick ett återtest där också. Så ja, trendskifte eller en rekyl i nedåttrenden, vad tycker du? Nej, alltså jag vill ju se att vi får till en ytterligare stängning faktiskt ovanför den här. Och eftersom vi petade och har så konsoliderat lite så vill jag gärna se lite ytterligare köpbevis. Att helst faktiskt stängning över 53 toppen här. Ser vi något annat i veckografen eller? Drar man den på stängningar nedåtgående trendlinje, så givet att vi stänger där vi är nu eller ännu längre ner också, så kanske man kan säga att den har brutit där. Volvo i veckografen, det är en signifikant nivå enligt teknisk analys som vi är uppe och nosar på nu. Dels en topp från 2007 innan stöket började. Vi kan också se att vi handlas utanför uppåtgående trendlinjen på veckobasis, även om vi har gjort en lite högre topp. Det här är toppen av den större breda trendkanalen och vi är faktiskt inte i veckografen men rejält överköpta i månadsgrafen i The Marker, och det är inte ofta. Skulle vi bryta här, visst, styrketecken sannolikt fortsätta upp, men jag gillar de här lägena när vi har brutit uppåtgående trendlinjen och vi gör en ny high, men vi håller oss fortfarande utanför. Så kommer säljaren in här. Finns det bra risk-reward för nedsida? I första hand testa botten av konsolideringen 130. Brakar det på rejält? Ja, då kan vi ta oss ner till 100 spänn. Så det är en bättre resa ner. Ja, nej, men nu blir det spännande att se om vi kan ta ut. Som du var inne på, nu ser vi inte den här. Men toppen 2007 där är ju anslutning till det här området. Och många viktiga nivåer på uppsidan att bryta igenom. Så att, som du sa, tar vi oss igenom styrketecken. Men konsolideringsbotten är ju liksom, ja, där eventuellt kan man vara inne och fiska då. Om man tycker det känns intressant att plocka upp den här om den nu får en rekyl. Yes, veckans aktiesvep är klart 26 september. Har ni frågor och funderingar, tycker jag inte höra av er till oss. Vi bumpar också vår nya hemsida TradeCMC, kika gärna in där. Vi har ytterligare en extern krönikör som har kommit in, så väldigt spännande. Vi laddar på med material och analyser och nyheter. Har du något annat där, Kristoffer? Nej, rapportperioden börjar ju så sagt i liga. Vi har ju H&M här den 28, vill jag minnas. Det blir väldigt spännande att se hur den kommer in. Det är ju x antal människor där ute som äger den aktien och som är intresserade av den, så att det är väl veckans höjdpunkt tror jag. Då säger vi så. Så tackar för mig. Tack.